att få ut konsten till folket istället för att få folket till konsten. Så det var en actionmåleri kan man säga. Där de stod i regn ena dagen och målade frenetiskt. Du har förstört det. Då kan ja, det, går jag in. Ja, går man in och låtar sig får man skylla sig själv. Nej. Vi ville se den här. Istället för att sälja den till någon. Så att nu får alla se den. Den här tavlan passar på alla bästa sätt till den här högskolan. Stort tack! Jag gillar tavlan och är väldigt glad för att den hänger här. Och det är vi alla tre. Det är ju jättestort. Det är en ynnest som konstnären får hänga här. Förhoppningsvis i många år. Om jag tittar på tavlan liksom så tittar de på mig med olika ansiktsuttryck. Och för mig är det en situation alltså där jag träffar väldigt olika personer med olika ansiktsuttryck och olika bakgrund. Vi börjar nog på varsin sida så jobbar vi oss in och så möttes vi i mitten och så gick han över dit och så liksom... Kastar vi mycket färg och... Ja, ja. Fastnar man någonstans så är det bara att ta en näve färg och så bara kasta någonstans och så rinner det fram något ansikte eller någon form och så förstärker vi bara den. De svarta ytorna här som finns, de är målade i efterhand för att förstärka figurerna. Men det mest fantastiska är att få göra det i en vit duk och jag och Fredrik träffas och har fria händer. Den här hunden tycker jag väldigt mycket om och det är för att den målar nog Benny mest på. Och samtidigt som vi stod och målade live så hade jag byggt en sån hund i papp och joggkartonger som stod så och tittade bredvid på tavlan. Så den undersöker frågan hur man samverkar och det är en poäng därför att högskolan alltså verkligen bygger på samverkan. Han säger så här, jag vill ha rött. Då säger jag, ja men då får vi vara lite återhållsamma. Och så gör han rött där uppe och så säger ja, det tar sig. Och så gör han rött där och så säger ja, nu får du typ, nu gör vi bara ett streck rött till. Och sen får vi fundera lite grann innan vi går vidare. Så sätter vi oss båda två och tittar och så, ja, det är bra så. Hoppas ni gillar den och att alla övriga här på campus också kommer tycka om den.